Det är ju så här att alla politiska system som har varit genom historien, de tillhör den här tidsåldern. Och de kommer att ta slut. Men vi tillhör, vi som tror på Jesus och tror på honom som vår personliga frälsare, vi tillhör ett annat rike som inte kommer att skakas och kommer inte att ta slut. Utan det har evigheten, det finns ett evigt liv i detta. Nu är det så att genom historien och även idag så kan det bli konflikter med de politiska systemen, samhällssystemen. Och den här tiden är inget undantag om någon skulle inbilla sig det. Så är det. Om man vill hålla sig till Guds ord och att Jesus är den enda frälsaren förstås. Det är förutsättningen, men annars så kan man kompromissa mycket som helst. Och det är så att om vi går tillbaka till den första kristna tiden, kan vi säga romarrikets tid, kejsaren i Rom, så var det ju så att man krävde en lojalitet att man skulle tända rökelse inför kejsarens bild. Gjorde man inte det så kunde man bli straffad och till och med avrättad. De var lite hårda romarna där på den tiden, det var inga brötdjur va? Kan man säga, utan det var raka rör direkt. Och det var krig runt hela romarriket så man krävde lojalitet och de kristna gjorde inte det. Va? Och då var det en del, de blev martyrer, alltså de blev avrättade och en del blev förföljda på olika sätt. Och det här är någonting som kommer tillbaks. Vi har liknande idag i större delen av Asien till exempel, så har vi det Kina, Indien och så vidare idag. Så är det, kan det vara att plikta livet att tro på Jesus och framförallt att bekänna Jesus inför människor. I det gamla Sovjetunionen så var det så att då måste man varje gång man höll ett föredrag, men jag stod där i Moskva på 80-talet. Nu gjorde jag inte det, men om jag hade gjort det så måste jag börja med att tala om att socialismen är överlägsen allting annat. Marxismen står över. Så var det lika DDR. Och då var det så att man inte gjorde det, då rapporterades KGB eller Stasi. Och då blev det så att då kunde du bli negligerad, få sluta ditt arbete eller också bli förvisad. Och då kom vi till den mycket intressanta frågan, hur är det idag då i Sverige? Det är mycket mer intressant att jag står och berättar massa historia i och för sig. Även om jag tycker det är roligt med historia. Jo, nu är det så här att om du ska avancera i det svenska samhället, om du ska tänka få chefspositioner inom den staten, inom skolan, skola, vård och omsorg, Svenska kyrkan också förresten, och en del i privata näringsliv, så måste du göra en sak och låta bli tre saker. Det du ska göra är att vifta med Pride-flaggan. Gör du inte det och du säger jag tänker inte gå med i något Pride-tåg, då är du rökt i det här landet. Om du ska avancera och göra karriär på olika sätt, det går inte. Tre saker ska du inte göra. Och det är att du börjar ifrågasätta aborterna. Och börja ifrågasätta evolutionismen, alltså utvecklingsläran. Eller börja på ifrågasätta de här klimatteorierna. Gör du de tre sakerna, då är du också rökt och kört för dig i det här landet. Och precis som i alla politiska system så har vi rapportörer. Vi har rapportörer i Sverige och det är större delen av Sveriges journalistkår. Som kommer att gå igenom dig så att du håller dig. Du säger ingenting på de här tre du inte ska säga och du gör det du ska göra för första. Tjosan. Så ser det ut. Ja, men då kommer nästa fråga. Och då kallar man det här för mångfald. Det här är inget annat än hedniskt enfald. Det var det. Vi lever idag i ett samhälle som är sekulariserat. Klara antikristliga inslag och hedniskt faktiskt.
Och så sitter massor med kristna runt om i landet och tror, ja men vi påverkar det här samhället. Jag ska berätta för dig en sak, det kanske du blir chockad. Men de kristnas påverkan idag i samhället i Sverige är nästan noll. Så ser det ut. Så egentligen handlar det om att börja om från början. Från the very beginning. Vi har gärna inte blivit, det har inte blivit någon förföljelse. Men jag kan säga att under här tror jag under 2023 så kommer polariseringen att öka. Motsättningarna kommer att öka. Varför det? Ja, inte därför att vi blir radikala som tror på Guds ord. För vi är redan radikala. Så ser det ut. Utan det är att hedendomen kommer att bli starkare under 2023. Det är för att församlingen är så försvagad i det här landet. Så oerhört försvagad. Jag lyssnade här igår, eller var det förrgår, på Broder Jan på kanal 10 från Norge. Han som var i Kina. Va? Och då säger han så här, att problemet med västerlandet det är detta att församlingen har bara blivit totalt ljum. Och han vet ju vad han pratar om. Han har bott i Tyskland över 20 år. Va? Och sen var det förföljda kommunistpartiet i Kina i många år. Va? Och jag upplever att vi är snart nu tillbaka till den första kristna tiden. Som var under romarriket. Alltså. Och det innebär att vi har ingen makt i samhället. Jag vet många kristna sitter och drömmer idag, om vi får inflytande, vi får sitta i riksdagen i taburetten. Men det är inte det som är vår kallelse. Det är att predika Jesus, om det så är motstånd, förföljelse av olika slag så att människor blir frälsta. Det är vår uppgift. Jag tror att de kristnas tid är över i Sverige att sitta där och kompromissa i maktens boningar. Den tiden är slut. Halleluja. Utan nu är det något helt annat som gäller. Och det är detta. Vi måste börja underifrån. Alltså. Sprida evangeliet, även om vi blir motsagda, även om vi blir nästan förförda, förföljelse och så vidare. Vad spelar det för roll? Han som bor i oss är större än den som bor i världen. Så är det ju. Nu ska vi gå till Bibeln så jag inte tror att jag står och pratar bara för mig själv. Vi ska gå till Matteus 10, 26. Och då är det så, Matteus 10, 26, står det så här. En lärjunge, nej så här står det, var alltså inte rädda för dem. Vilka då? Ja, denna tidsålders människor. Var inte rädda för dem. Var alltså inte rädda. Det finns inget dolt som inte ska uppenbaras och inget gömt som inte ska bli känt. Vad jag säger är mörker, säger Jesus, ska ni säga ljuset. Vad ni hör viskas i ett öra ska ni ropa ut på taken. Det är uppdraget. Halleluja. Ja, men det kanske blir bråk och stim. Ja, det är klart det blir. Det kommer att bli det. Varför det? Ja, vad står det? Han kom till sina egna, men människorna älskade mörkret mer än ljuset. Står det i Johannes i första kapitel. Och det är så det kommer vara. Vi lever i den tiden nu. Va? Jag tycker det är en otroligt spännande tid att vi lever i nu. Va? Ingenting är gratis längre. Vi får börja om från början. För det här är ett missionsland, Sverige. Det är ett missionsland, inte en evangelisation, utan mission. Ja, och då står det så här. Var inte för rädda för dem som dödar kroppen men inte kan döda själen. Ja, de kanske kan ta livet av mig. Visst kan de göra det. Min kropp alltså. Men de kan inte döda själen. Det går inte. Nej, men det går. Det är inte så, för jag tillhör en annan. Jag tillhör han som har all makt i himlen och på jorden.
Jag vill vara hans lärjung och följa honom där han pekar. Dit ska du gå. Säg sanningarna oavsett om människor lyssnar till dig eller inte. Det har han sagt åt mig gång på gång. Och då är det bara att fortsätta. Det finns inga tända nödutgångar. De är släckta allihopa. Halleluja. Det är bara vra, så va. Frukta istället honom som kan fördärva både själ och kropp i henne. Det är Herren själv. Det är Herren själv. Han kan göra det i henne. I helvetet alltså. Frukta honom alltså. Och det är han. Det är han som har hand om alltihopa det här, va? Och när vi har tagit emot honom, den helige ande bor i oss, va? Ja, då finns det ingen återvändo. Det är bara framåt och se. Finns det något underbara när man ser en människa bli frälst? Hon ser ut som en gråsparv och så slår ut till en solros. Det är helt fantastiskt. Nej, säljs inte två sparvar för ett kopparmynt, va? Ändå faller inte en av dem till marken utan ett er far. Utan er far. Och på er är till och med alla hårstrån räknade. Var alltså inte rädda. Ni är mer värda än många sparvar, säger Jesus. Det är ju oerhört värdefull alltså. Och när man har tagit emot hans kärlek, vad händer då? Då vill man leva hans sanning. Just det. Det är det som är igenkänningstecknet. Va? För Herren är både kärleken och sanningen. Va? Inga finter hit och dit. Ingen falsk varudeklaration. Inte någon massa tricks och apkonster rent ut sagt. Utan det är sanningen det handlar om. Va? Ja, men människor. Ja, men när Jesus talar om. Ni är fullständigt beroende av mig. Den som inte äter mitt kött och dricker mitt blod har inte del av mig. Johannes 6. Då lämnar allihopa honom. Det var ett hårt tal. Så kan det bli. Men vad gör det? Det är bara att fortsätta. Om det kommer tusentals människor. Wow, nu är det seger. Ja, men en del de kom bara för andra kom. De tyckte det var så roligt att det kom så mycket folk. Men det måste gå i djupet till lärjungaskap och efterföljelse av honom. Och ingen annan. Va? Mm. Och på er. Den som bekänner mig inför människor ska också jag bekänna mig inför min far i himlen. Va? Alltså när man bekänner honom inför människor, då kommer också bekänna, då kommer Jesus bekänna mig och dig inför sin far. Så är det. Men så säger han så här. Men den som förnekar mig inför människorna ska också jag förneka inför min far i himlen, säger Jesus. Det är ju alltså skarpa ord det här som Jesus säger. Men du vet, han är kärleken, men han är också helig och rättfärdig. Va? Det är han som är herrarnas herre och kungarnas kung. Va? Och när vi inte bekänner honom inför människorna, då kommer inte han att bekänna oss inför sin far. Sen får vi vara hur fromma som helst. Det hjälper inte. Och det här är oerhört viktigt, va? Att det här, det är han vi har med att göra, va? Och så säger han så här. Det låter ju som fruktansvärt, va? Tro inte att jag kommer för att skapa fred på jorden. Nej, han har inte gjort det. Och ändå hör vi överallt i alla kyrkor så här, vi ber om fred. Ja, vilken fred då? Vad är det för fred man vill ha? Fred med djävulen? Nej. Ja, men då är det fred mellan människor. Ja, visst. Men det kan endast bli fred genom människor när människor tar emot Jesus. Annars blir det i alla fall strid. Jag menar, vi har ju grannar som är osams som en häck. Kan man inte begära att länder ska vara sams? Ja. Det förstår ni alltså. Han inte kom. Varför då? Varför är det han säger? Jo, jag har inte kommit för att sända fred utan svärd, säger Jesus. Det står så här. Jag kommer för att skilja en son från sin far, en dotter från sin mor, en sonhöster från sin svärmor och var och en för sin familj får sin familj till fiender.
Varför det? Jo, för skiljetecknet, ärade syskon, heter Jesus Kristus. När det är på det sättet att en människa blir frälst, tar emot Jesus, då kan övriga släkten säga att det är någonting som har hänt med dig. Vi känner inte igen dig längre. Varför är du inte med på våra supfester längre? Va? Varför är du inte med på det? Varför vill du inte göra det? Ja, men jag tror på Jesus. Då blir det fiendskap i familjen, i släkten och så vidare. Va? Och Jesus säger till och med, ingen kan är profet i sin egen hemstad eller sin egen släkt, säger Jesus. Han var till Nazaret, för de kan inte ta livet av honom. Det är för att han sa dem sanningen, va? Och det här är viktigt att förstå, alltså. Kriget beror, eller svärdet beror inte på honom, utan han blir ett svärd när man lever i mörker och inte vill ta emot honom, som det han själv säger i Johannes 8:12. Jag är världens ljus. Den som kommer till mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Och då blir det bråk med mörkret. Och det kan vara människor, för de lever i mörker. Va? De behöver ta emot Jesus och de kommer in i ljuset. Va? För utan Jesus så lever en människa i mörker. Det är sanningen. Nej, han fortsätter ju som vanligt. Den som älskar far eller mor mer än mig är inte värd mig. Och den som älskar son eller dotter mer än mig är inte värd mig. Och det innebär att den biologiska släkten måste komma i andra hand. Så är det. Hur kär man än har den. Jesus måste komma före. Jesus måste vara number one. Jag ska berätta för dig, han kräver det. Om du ska vara hans lärjunge. Va? Men han ger dig kraft, kärlek och ger dig nåd så du kan vara det. Va? Den som inte tar emot sitt kors och följer mig inte värde mig. Och då kan man ju säga så här, om nu mina biologiska släktingar. Va? Jag ser ju er som sitter här, det här är ju min släkt som sitter här. Ja, men det är ju Kristi kropp. Ni är ju mina släktingar i första hand. Sen har jag biologiska släktingar, men de är det andra hand. Hör ni vad jag säger? Större delen av mina biologiska släktingar, de tror inte på Jesus, de tycker att jag är knäpp, så är det med det. Ja, om nu till exempel en nära, om mina barn eller någon annan nu kommer ut och säger jag har en annan sexuell läggning än heterosexuellt. Ja. Förändrar det Guds ord? Nej. Det förändrar inte Guds ord, alltså. Vad är det han säger? Den som älskar far eller mor mer än mig är inte värdig. Och den som älskar son eller dotter mer än mig är inte värdig mig, säger Herren. Och det förändrar inte Guds ord. Och det är likadant. Är det någon som gör abort? Förändrar det Guds ord? Nej, det gör det inte. Alltså vi måste förstå att det handlar om en prioritering med de här sakerna. Och vad innebär det här? Det innebär bråk och stim med den världsliga omvärlden. Med den hedniska samhället vi har här i Sverige idag. Och vad är det? Jo, han säger så här. Den som inte tar på sig sitt kors och följer mig inte väl. Det är ett kors att leva med Jesus också. Det är inte bara härligt och halleluja stämning. Utan det är ett kors att ta på sig och följa honom. Alltså det han visar på det sättet. Va? Är det värt det? Ja, det är det. Det är värt det. Förstår du? Det är värt det. Varför det? Jo, han har älskat mig. Han har älskat dig. Han har dött på ett kors. Han har tagit på sig all din synd och skuld. Han har frigjort dig för att du ska få ett evigt liv. Och för att du ska vittna åt honom att du tillhör ett rike som inte kan skakas i denna galna förvirrade värld vi lever i just nu. Det är vad det handlar om, ärade syskon.
Den som finner sitt liv ska mista det, säger Jesus. Vad är det för liv man finner? Jo, det här världsliga livet. Villa, Volvo, Vove. Ett liv där jag är lyckad, jag är värd, jag har det, jag har fått allt det här. Ja, man ska mista det, säger Jesus. Jag är för, inte för, för när man dör i alla fall, kroppsligen. Mista liv. Vad är det? Det är som Job skriver. Naken kommer ur min moders sköt och naken ska jag grava. Kan ta med sig en penal härifrån. Inte en dyft, du kan ta med dig någonting. Det är skönt att släpa på det eländet, det är bra. Ja, hur? Klipper man det åtminstone så kan arvingarna hålla på och slåss om byrån och säga. Men i alla fall, om de var värdefulla, annars åker den på skrot. Men i alla fall, förstår ni alltså? Det är det här, den som finner sitt liv som tror att wow, nu är jag min egen lyckas med. Wow, jag kan så mycket. Han ska mista det. Jag ska berätta för er, det är värdelöst i Guds ögon. Och den som mister sitt liv för min skull ska finna det, säger Jesus. Alltså den som mister sitt liv, som, och vadå, det kan man ju på ett andligt plan säga, jag är en syndare, jag är inte värd att kallas till barn, men tänk på din nåd, tänk på din kärlek. Kom, omvänd mig i själ och hjärta, djupet av hela min varelse. Den personen finner det. Han finner livet, va? Och det här är, och sen säger han så här. Den, nu kommer det intressant här. Den som tar emot mig, den som tar emot er tar emot mig, säger Jesus. Vilket vi står, när vi kommer, när vi har Jesus med, han bor i oss genom sin helige ande. Va? Den som tar emot er tar emot mig. Och då har många sagt, ja, om det gällde apostlar på den tiden, nej, det gäller oss också. Vet många av de här förklaringarna att det bara gällde dem på den tiden, det är sån där bekvämlighetsflagg som många kör med, va? Det är en sorts bekvämlighetsflagg. Ja, men det gäller ju inte oss. Det gäller dig och mig det här. När vi lever i Guds ord, när vi hämtar all vår vishet, kunskap i vår Guds ord och det blir levande genom den helige ande, då är det så att när jag står och säger här, det jag står, talar om för er, så får ni pröva vad jag säger, va? Men den som tar emot det jag säger utifrån Guds ord, han tar emot Jesus, alltså. Det är det står här. Alltså det är omvälvande alltihopa det här, va? Och så säger han med sig, och den som tar emot mig tar emot honom som har sänt mig. Den som tar emot Jesus tar också emot fadern, alltså, som har sänt honom. Och den som tar emot faderns son tar emot också den helige ande, och den helige ande bor i dig och mig. Helt fantastiskt, alltså. Min kropp är den helige andes tempel, skriver aposteln Paulus i Korintherbrevet. Den helige andes tempel. Där bor alltså hans som har varit med och skapat himmel och jord. Han bor i mig. Det är ju helt fantastiskt. Bara det borde att vi borde börja dansa här på alla bänkar. Det är ju helt fantastiskt, alltså. Det är enormt, alltså. Himlen och jordens skapare har sänt sin ande och han bor i dig och mig, alltså. Och gör Jesus och Guds ord levande på det sättet, va? Det är helt fantastiskt. Vi ska också gå till Lukas här. Lukas 11, 33. Så står det så här, 11, 33. Ingen tänder ett ljus och sätter det i skymundan eller under skäppan, utan man sätter det på hållaren så att det kommer in för sig. Det är alltså du och jag det handlar om här. Alltså, vi går inte och gömmer oss i en skrubb någonstans.
utan vi ska lysa, därför att han som bor i oss är större än som bor där. Han är världens ljus, och vi vandrar inte i mörkret, det andliga mörkret som nu råder i Sverige, va? Utan vi vandrar i hans ljus, och då syns det. Det syns. Utan sättet på hållaren så kommer få se ljus. Om du till exempel, om man tänder de här, en sån här ljus på midsommarafton, va? Och solen skiner, då syns de ju knappt. Men tänder du dem i december eller nu 1 januari som är idag, och det är mörkt, och lyser det upp mörkret. Så ska vi vara. Ni vet, när man letar i så kallad kristen kultur, det vi har gjort i Sverige här för 100 år sedan och så vidare. Ja, då är det några som är frälsta och så vidare. De lyser inte lika klart, för att det finns förutsättningar. Människor vet ungefär, de kunde Luthers lilla katekes för 100 år sedan och så vidare, va? Ja, då visste de, så här är kristen tro, då vet de ingenting. Eller alldeles. Vet ingenting. Det är förrött. Och då, det sa Levi Petrus, utan lite Luthers lilla katekes har det inte blivit någon pingströrelse, så Levi Petrus. För att den heliga ande bara kunde komma till människor, bara det som fanns i huvudet flyttades ner hit, va. Men idag måste man börja om från början. Igen i det här landet. Va? Måste börja om från början. Jag har berättat förut, jag hade Alfa-grupp, och det var i Lidköping, va, i Skaraborg. Och där var det en man som kom fram och sa mig till mig, du, de där tre snubbarna du snackar om, vilka är det? Vad då för snubbar, sa jag. Ja, du vet, Fadern, Son och en helig ande, vad är det för några? Det är Gud, sa jag. Han var 45 år och uppvuxen i Sverige. Ja. Så säger jag. Och sa jag, men det är här, så det är det. Jag undrar vad det var för snubbar. Det som är intressant med honom, det var ju detta att han var ärlig, va. Det är många som funderar, men de törs ju inte säga sådana saker. Så fick jag förklara för honom, be för honom, va? På det viset. Va? Han var ju intresserad. Men ditt öga är kroppens lampa, säger Herren. När ditt öga är friskt får hela din kropp ljus. Alltså ögat, det här handlar också på det andliga planet, va? När ditt öga är frisk, alltså andliga andlen, ditt andeliv är friskt, då får hela din varelse Guds ljus över dig, Herrens ljus, va? Så är det. Men när det är sjukt är din kropp i mörker, det är andligt mörker, va. Och vi ser enorm förvirring idag i stora delar av svensk kristenhet. Enorm förvirring på olika plan. Va? Och det har att göra med, vad har det att göra med? Jo, därför att ögat inte är friskt. Man ser inte på ett utifrån den heliga ande, utan man öser ur de usla brunnarna istället. Va? Och därför blir hela kroppen sjuk. Alltså även kroppen, församlingen blir mörk. Det är kroppen handlar om här också. Om det hela din kropp har ljus och ingen del är mörker, då blir du upplyst helt och hållet, som när lampan lyser över dig med sitt klara sken. Och det är vår kallelse, att fyllas gång på gång med den heliga ande, fyllas gång på gång med Jesus, att han får bara mer och mer av hans härlighet, av hans liv, så vi får dela med oss detta liv till andra som är ofrälsta. Och jag har hört det till leda, så då säger vissa så här, ja, bara den och den kände sin befrälst, då blir det annorlunda. Det är ju löjligt. Det är ju patetiskt och larvigt. Påverkar ingenting, ska jag berätta för dig. Men för den människan blir det bra. Men det blir säkert. Men det är inte det handlar, utan det är att bygden ska förändras. Hur ni vet, det har gått väckelse i det här landet en gång i tiden. Så det bara small över här i Jönköpings län och i Norrland och på västkusten och vissa delar. Va? Ett av de källorna, de har filisterna kastat stenar i. De är blockerade.
hur ska de börja välla igen med det friska vattnet? Jo, det är genom att församlingarna omvänder sig. Det vill säga de som är i församlingar omvänder sig. Söker Gud, precis som han Jimmy Swaggart sa, det här att vi ska inte söka bönesvar, vi ska söka Herrens ansikte, så kommer bönesvar. Vi ska ära honom och inte massa människor och vilka tjänster de har och vilka uppdrag de har. Det är meningslöst. Utan det är Herren som ska all ära ha. Och när han får all ära, då kommer det andra också va, att lösa. För då kommer han och ingriper. Och sen till sist ska vi ta Lukas 12, den 11:e versen. Om det nu skulle bli så under det här året, jag tror att under det här året så kommer det att bli ganska oroligt. Oroligt på vilket så? Vi behöver inte frukta. Vi behöver inte alls frukta om någonting. Nej, men det är inte det här. Det kommer att bli oroligt. Därför för människor mår sämre och sämre i det här landet just nu. Psykiskt, andligt och så vidare. Va? Och det kommer tyvärr att accelerera. Varför det? Jo, det är för att man har vänt Herren ryggen. Därför blir det så. Just att ingenting sker av en slump. Det sker inte av en slump eller hoppsan, det här hampade sig så. Nej, det gör inte det. Utan det finns också, jag säger inte alltid, men ofta så finns det orsaker till varför det blir på det här sättet. Och det gör ju att, då, att jag är inte alls främmande för att vi kommer få se rättegångar idag i det här landet nu närmaste tiden mot kristna som vill följa Jesus. Alltså. Som anser att de har sårat eller att de har kränkt eller att de har gjort saker och ting. Det här är vardagsmat för de som är missionärer i större delen av världen idag. Att det blir polisingripen och så vidare. Men vi ska inte hålla det för omöjligt att det blir så överraskat av detta. Inte alls. Utan tvärtom. Det kommer att bli så. Därför att det hedniska mörkret blir större och större. Och i det hedniska mörkret ska du och jag lysa ännu mer. Ännu mer än någonsin. Jag har fått Sverige på mitt hjärta. Resten får andra sköta om resten av världen. Jag kan de hålla på. Men jag har fått det här landet. Jag bor här och det är det här landet det handlar om nu. Alltså. Det har fått så mycket. Det här landet och det här folket har fått sådana gåvor, sådana kallelser från Herren så det inte är klokt. Men idag har man vänt Herren ryggen. Det är dags att vända om till honom. Vet du vad jag tror? Jag tror också att det finns människor som idag är heliga, men de kommer att bli frälsta under året. Varför det? Därför att de längtar att få möta sanningen. De väntar och längtar att få höra sanningen. De är trött på alla kompromisser. De är trött med alla finter och trick av olika slag. De är trötta på allt tjafs och löjligt patetiskt snack. De vill möta det äkta och det som är sanningen. Och Jesus säger sanningen ska göra er fria. Och den som fadern vill ha tillbedade ande och sanning, säger Jesus. Och sanningen gör oss fria. Och när vi är fria, du och jag är fria, då kommer också människor som längtar efter sanningen. De kommer säga, det här var inte fejkat. Det här var ingen reklamshow. Va? Utan det här är äkta. Då kommer de. Hon kommer. Kommer vet ni. Däremot de som håller på med massa apspel och fejkning och så vidare, de kommer bli jättearga. Och vad gör det? Så var det under Jesu tid, så var det under Paulus tid, så har det varit i alla tider. Då står det så här, när man ställer till svars inför synagoger och myndigheter och makthavare, säger Jesus, var då inte oroliga. För hur ni ska försvara eller vad ni ska säga. Alltså Jesus förbereder oss för de här tiderna. Han förbereder oss. Han har inte lämnat oss i sticket överhuvudtaget. Utan han berättar, så här kommer det att bli. Och då säger många, ja men det var på den tid.
Nej, det står inte här att det var bara på den tiden. Gå och fråga dem i Kina, gå och fråga dem i Indien, gå och fråga dem i muslimska länder, för de är det här i dagdags, varje dag, som jag säger. Nej, den heliga ande kommer i den stund att lära vad ni ska säga. Behöver inte fundera ut någonting, utan han kommer att ge visheterna. Det är fantastiskt för att han älskar oss. Och vi är frälsta av nåd alltså. Vi bara finns där för han vill det. Men vi ska vara ljus i världen och inte gömma oss i garderoben. Amen. Herre, vi bara prisar och tackar dig, Herre. Lovat vare ditt heliga namn. Nu ber jag för folket, för mig själv och de som lyssnar på YouTube nu, Herre. Att du kommer med din helige ande och bryter alla falska tankebyggnader som reser sig mot dig, Jesus Kristus. Så gör oss fria i Jesu Nazarens namn. Och låt oss inte, vi är bara, du säger själv ditt ord, kärleken driver ut rädslan. Vi behöver inte vara rädda för någonting. Du har besegrat djävulen, du har besegrat all dessa kompromisser och allting. Men håller vi oss till dig, du som är kärleken och sanningen, så kommer vi att få se segrar. Vi kommer att segra där en människa blir frälst, och när man bekänner ditt namn, det är den stora segern. Och jag ber för dig nu som lyssnar på YouTube. Har du inte tagit emot Jesus, så är det dags att göra det. Och säg efter mig nu. Jag vill omvända mig till dig, Jesus. Jag vill ta emot dig nu. Och jag bekänner min synd inför dig. Och jag vill nu tillhöra dig. Och jag bekänner ditt namn just nu. Och jag säger det nu. Nu kommer det. Nu tar du emot Jesus. I Jesu Nazarens namn. Och kom helige ande för den som har bekänt nu inför dig. Och följ dem med din helige andes kraft i Jesu Nazarens namn. Till helande, till frälsning och till upprättelse i Jesu Nazarens namn för detta år. Amen.